Hej, hej, hej. Hej, hej, hej. Yes, då var det en ny dag på bygget. Ruskigt fint väder har vi idag, så vi tänkte passa på och köra lite, bygga balkongen. Vi har kommit en bit på vägen, satt alla bjälkar uppe nu. Så idag blir det att sätta råspont och sen eventuellt takpapp. Och så kör vi. Yes. Så där. Ja? Ja, det går bra. Då var råsponten på plats. Japp. Japp, vad tycker du om det? Fint. Det blev ganska fint, va? Ja, och jag ska åka rullskridskor. Vet du vad vi ska göra härnäst, Kara? Nej. Tjena. Då ska vi sätta takpapp uppe på det här och sen så kommer vi bygga trall där uppe. Nu kom Viktor. Tjena. Tjena. Galet väder, va? Ja, jag kände det var skitskönt ute. Ja, det är perfekt. Det är så bra. Ska du hjälpa till att bygga något? Se. Vad ska du göra? Åka här. Ska du åka här på trallen? Ja. Eller för akta då, för Viktor ska jobba här, okej? Okay? Ja. Okej, okay. Vi hörs sen. Ja, hejdå. Hejdå. Jajamän, ny dag, nya möjligheter. Idag så tänkte vi fortsätta på balkongen. Och planen är då att vi ska uppe på den här takpappen som vi har lagt. Så ska vi sätta hela vägen. Så att vi har redan satt stolparna nu och beställt glaset. Och längs med stolparna så har vi lagt en bärlina. Och sen ska vi på med bjälkar nu då, eller reglar. Hela vägen längs med här och sen kommer trallen upp på det. Så vi drar igång en timelapse och sen kör vi. Alla små bjälkar är på plats. Och det som kommer härnäst är trallen som ska på det här nu då. Då kan man se hur vi har gjort. Eftersom vi kommer ha ett uterum här under. Och sen där vill vi bara ha tak. Så takpappen blir som ett riktigt tak. Och det kommer då att rinna av vatten. Som kommer med vinkel och rinner ut där under. Till en hängränna som kommer här sen. Och här uppe på trallen så är allting platt. Och det blir nice och snyggt. Jockeboy! Lea, vad gör han? Han stoppar nytt i träd. Stoppar han ner träden? Ja. Han ska nog fälla dem, tror jag. Vad tror du? Tjena! Nu rasar det! Hoho! Ha! Trädet ramla. Kolla, bakom er koja. Ser du? Ja. Coolt, va? Ja. Ska jag filma nästa träd? Ja. Alla träd. Alla träd? Ja. Thank you.
Nu åker det. Nej. Jajamän, har jag fått åka hem från jobbet för att vi fick hit grävaren lite snabbare än vad vi räknade med. Vi ska gräva upp så att vi får gräsmatta, vi ska jämna ut och vi ska bygga trall samt vi ska ha grunden för en carport och så vidare. Och här är väl där han har hunnit grävt idag va? Eller kommit igång med nu. Och det är väl här gräsmattan ska vara. Där borta får vi carporten. Så allting här som tur är i stort sett redan uppgrävt. För att vi har kört så mycket maskiner och grejer. Allt material, allting som har kommit hit har liksom åkt upp här. Så att här behöver vi inte gräva ut så mycket. Utan det räcker med att vi fyller ut med matjord. Men här är lite växtlighet och grejer som ska plattas till. Hela här vägen kommer det vara grusad väg. Så det är där vi kommer åka in till carporten. Och jag ska visa här på framsidan hur det ser ut med platån. Så hela här kommer vi ha trall. Och här kommer vi ha gräsmatta ut. Och det är här vi vill ha lite en platåkänsla ut. Så man kan se ut över utsikten. Ja, ser bra ut. Vi får se hur det blir när det blir klart då. Nu lär jag dra tillbaka till jobbet. För han är igång och yes, let's go. Vad gör du? Äh? Vad gör du? Så lite gräs. Hur går det då? Det går fint. Men utsidan är vi nöjda med? Ja. Ja. Bra jobbat. Bra. Vi hörs sen. Ja. Bra. Hej då.